I det här avsnittet är vi i Yttre Hebriderna och södra Skottland. Samt att vi testar rökig whisky på ön Islay. Från Gairloch eller Flower Day var planen att segla till Isle of Skye och se det här området. Men det ville inte vindarna, så vi satt fart och vi var rätt glada för här blåste det bra. Så vi satt fart hitåt och när vi kom hitåt så tyckte vi var det så roligt att segla. Så då seglade vi hela vägen ut till Yttre Hebriderna och hamnade på Loch Maddy, som var en fin gästhamn och en liten central ort i mellersta Hebriderna. När vi startade vår resa var båten inte helt färdig, så under tiden vi har seglat har vi även fixat med den. Vi har satt upp några extra hyllor och här såg oss panelerna som är bakom hyllorna till. Båten har legat i vattnet i drygt ett år och det är förvånansvärt lite som har växt på botten. Lina hoppade i för att skrapa bort några havstulpaner från propellern och kolla anoderna. Även toaavloppet rensades då det har varit tveksam funktion på det. När vi kom till Yttre Hebriderna så tänkte vi att nu ska vi stanna här och se allt fint. Men återigen är vi ju styrda av vindarna som segelbåtar är, så vi satt en annan kurs som var in mot land igen. Här fick vi jättefin segling men det gick ganska långsamt. Så här seglade vi en lång fin dag. Den började med dimma men sen lättade det. Och det var tur för här var det mycket fiskebåtar. Vi kom in till ön Kanna. Ganska av slump men superfin ö. Det är svårt att återge fartupplevelsen på bild så ni får njuta av delfinerna i bakgrunden istället. Vi kom till Kanna sent på kvällen. Då var det mörkt och grått. Det blev desto bättre att vakna upp dagen efter till strålande sol. Vi vaknade upp till något som lät som ett hundspann just innan de ska ge sig av och förstod inte riktigt vad det var innan vi såg en sälkoloni ungefär 100 meter från båten. Vad gör du här nere då, Pål? Det är stopp i bajset. Desinficerad och tillfredsställd av ett fungerande avlopp tog vi jollen in till Kanna. Det är en märklig liten ö med två stora kyrkor, en fängelsehåla och en penalty stone. Vi förstod aldrig riktigt om det fanns något samband. Ibland känns det som vi är de första turisterna på ön. Det är knappt några upptrampade stigar eller några andra vi möter. Här checkar Lina ut fängelsehålan. Eller håla och håla, det är en ovanligt fin utsikt för att vara ett fängelse. Är det bra? Ja, det är lite läbbigt. Det är högt. Här ser vi den bukt vi har ankrat upp i. Vi ligger längst till vänster i bild. Här ser vi en liten sandstrand och sälkolonin vi vaknade upp till. Och i bakgrunden ligger ön Rum, eller Rom. En liten segelbåt som kryssar in. Och sen Skottlands fastland i bakgrund. Tydliga strömfåror i vattnet. Och sen några kossor och de har det säkert bra. Några andra märkliga saker med ön Kanna är att man får en lustig gångstil och att det finns ett stort hus med en stor trädgårdsodling som finansieras av en rik New York-bo. Vi knackade på och då vi inte fick något svar så gick vi in och kollade.
Det var som att komma in i en annan värld i förhållande till Skottlands karga natur. Istället för att gå på gym och yoga så packar vi ständigt i och ur saker i båten. I alla skrymslen finns det något förvarat. Gäller mest att komma ihåg vart vi har lagt vilka saker. Från Kanna, där de bland annat hade ett café som de hade döpt till Café Kanna, som blev extra roligt på svenska, så seglade vi en kort distans till ön Muck. Innan vi åkte iväg blev vi varnade för det hårda vädret i Skottland, men så här såg det ofta ut. Fördelen var att det var lätt att se sälar, valar och delfiner. När vi vaknade på Muck så... Och första dagen det blåste, så han var en glädjens dag och det blåste med vind. Så vi kastade loss tidigt på morgonen, hissade jännarken för första gången och seglade söderut. Och hela vägen till Islay och Port Ellen. Det blev ungefär 90 nautiska mil. Det är, jag tror det är 75 nautiska mil mellan Nynäshamn och Visby. Här upp går Caledonian Canal som går rakt igenom Skottland, som är samma byggare som Göta kanal. Då ska vi se, förra året då kryssade vi bara så vi fick aldrig använda våra underminsegel. Vi har både spinnaker och jännaker till båten eller följde med. Vi har tagit med oss jännacken. Det är ju den lättare seglet att hissa. Så nu ska vi prova det för första gången på den här båten. Se hur det fungerar. Och hur det ser ut. Det är uppenbarligen rött och vitt. Den här är hissad med strumpa då, vilket är ju väldigt cruisingvänligt. Så det är ju skönt. Då ska vi se. Så man ska vara, nu har vi förberett lite grann att satt fast det bakre skotet och fram, så jag tror jag skotat ungefär rätt. Men då kör vi. Får hoppas att det inte strular någonstans. Kolla! Bort Ellen på Islay, whiskydistriktet här i Skottland. Och det är en superfin liten by. Här bakom oss ser vi våran båt och sen ser vi en likadan båt. Det här var faktiskt en båt som vi var och kollade på när vi beslutade för att det skulle vara en Najad 405. Så det var ju lite roligt att det blev en sån lösning. Här ser ni då sandstranden och husen runt Port Ellen. Ja. Nu ska jag och Pål prova haggis. Haggis är en skotsk nationalrätt. Det är alltså lamm i nelver som lever, njure och hjärta som de mosar ihop. Mm. Och så tillagas det i en fårmage.
Och sen steker man de här antingen i skivor eller ja, men på olika sätt. Man gör paj på dem och så här. Ja. Och nu trodde vi att vi skulle få haggis, neeps and patties. Och det får vi, fast friterat i en krokett. Så att allt är blandat i en krokett. Här. Men vad sa du mer än haggis då? Vad sa du? Neeps and patties. Vad är det då? Ja, men det är rotmos och potatismos. Så man ska ha egentligen då stekta skivor haggis och så rotmos och potatismos. Så det här är en fransk. Det här blir en liten kott. Det här blir en liten crossover. Man gick med till Skottland. Ja. Det blir en krocket blir det då. World food. Krocket. Nu ska vi se. Nu ska vi prova den här. Ja, men det är helt mosigt. Ja. Och så tar jag lite sås till det här då. Får vi se. Sen det ser ut att smaka som det låter. Mm, det smakar som friterad pölsa ungefär. Man kan inte åka till Skottland utan att gå på whiskyprovning. Och vilket ställe är inte bättre att göra det på än i en Islay. På ön finns det 9 whiskydestillerier. Laphroaig, Lagavulin, Bowmore, Brukalade, Bonhaven, Kulela, Kohomen. Det kanske blev lite finskt. Och Ardberg. Så nu vet ni det. Våra båtgrannar. Hej. Vi hann inte med alla 9 och tur var nog det. Men några destillerier svängde vi in på. Det här är Ardberg. Alla låg väldigt fint längs kusten. Islay Whiskys är känd för sin rökiga doft och smak. Men varken jag eller Lina är stora whiskydrickare och speciellt inte rökiga sorter. Vi lovar varandra att spela med och inte grimasera så mycket när vi provar de olika sorterna. Här rullar vi in till Ardberg. Jag kan inte uttala det. Ardberg. Ardberg. Jag hade aldrig hört talas om det tidigare. Inte jag heller. Men det är ju whiskykonnissare. Men jag tror man börjar här. Nej, det var så bra. Men här är ju dark och de här är light. Ska man ha lite vatten i den här? Nej, ingen bra. Nej, jag provar ut den. Hela går. Kopplar alla här. Den där är ett år gammal. And you? Smakar det som här. Medan vi testar whisky så kan jag berätta lite om Scottish craft. Craft. Det har vi sett i på princip alla områden och kartor vi har kollat på. I Skottland har ett system där vissa ytor är croft areas. Det är områden där man kan hyra mindre markområden för att bruka marken. De flesta vi har sett är för får, men även annan typ av jordbruk. Initialt kom lagen till för att skydda de som arrenderade marken, men nu är det mer ett sätt för att bevara det småskaliga och gamla traditioner. Det låg en aura av varm, fuktig mäsk över hela ön. Vi upplevde whiskyprovning roligare än gott. För att få fortsätta till nästa destilleri så skulle man klara en slalombana på cykel.
Följ oss gärna i nästa avsnitt då vi kryssar söderut mot irländsk fägring. Skriv gärna kommentarer och frågor på avsnittet och se till att alla ni känner gillar och prenumererar